uppgift nummer 5 vid en skolmatch i brottning var det 99 killar och en tjej på skådarplats. Hur många procent var killar i A? Okay, i A där. Vi har A. Och sen vi har B här. Okej. Så gör jag emellan där så. Vad säger den? Hur många killar ska lämna matchen för att andelen killar ska gå ner till 98%? Jag skulle göra skriva, dela dem i före och efter. Okej. Okay. I före, då pratar jag om en tjej, 99 killar och en tjej. Så har jag 99, total är det 99 av 100, så får jag 99% killar. Det vill säga det är 1% som är tjej. Så. Men i det nästa efter så har jag bara 98% killar och 2% naturligtvis tjejer. Men vi vet att 1% är en tjej. Naturligtvis 2% är fortfarande en tjej. Okej, en tjej där. 2% efter nu då, när killarna har lämnat, 2% är fortfarande en tjej. Den har inte ändrat. Vi ska inte sätta in tjejer. Många tänker på det sättet att de sätter in tjejer. Nej, det gör vi inte. Det är bara killar som ska lämna. Okej? Okay? Mm. Så om vi har 2% som är en tjej, har vi totalt nu då 100%, alltså gånger 50 där, 2 gånger 50 är 100, så 1 gånger 50, det är 50 stycken skådare. Så det betyder att vi har 49 killar, alltså det här som är 98%, och en tjej, fortfarande en tjej, som är 2%. Och för att svara på den frågan, hur många killar som måste lämna, så har vi 99 stycken minus 49 som är kvar. Stycken killar som måste lämna. Matchen. Lite konstigt, men så är det. Den har inte försvunnit, eller vi har inte lagt till tjejer. Det är bara tjejernas procentuell andel som har blivit högre på något sätt.